Den 31 december 1987 är en milstolpe i svensk mediehistoria. Då bröt nämligen TV3 med monopol på tv-sändningar och reklam-tv i Sverige var ett faktum. Mängder av unga kvinnor inledde sin karriär i just den kanalen. Och här är några av de mer kända profilerna. Linda Lindorff började nämligen som väderpresentatör i kanalen och jobbar idag på TV4 med bland annat Bonde söker fru. Gry Forssell har lett flera olika program på TV3 men har precis som Lindorff gått över till TV4 och leder idag bland annat Gladiatorerna. Programledaren Ann Söderlund är en av många kvinnor som medverkade som programledare i Silikon och har sedan dess gjort det mesta inom media.